gör du? Ja. Filmar ni? Ja, men hur gör man? Ingenting, bara håller den så. Kom igen, nej, jag bara filmar kvar. Okej då. En och till nu där. Janne. Janne! Ja, jag hoppar in. Jag hoppar in. Det är guld på Gunnes! Fan, stäng av. Wow, det är en bra låt!